Det var den 1 oktober 1950 som den första riktiga tunnelbanan rullade här från Slussen bakom oss till Hökarängen i söderort. I den här videon tänkte vi skulle följa hur dagens tunnelbanekarta har tillkommit från 1950 till dagens karta 2018. Det här är första delen av tunnelbanans utveckling. Redan 1933 hade spårvagnarna från Slussen mot söderort trafikerat de underjordiska stationerna Södra Bantorget och Ringvägen under Södermalm i det som kommer att kallas för tunnelbana. Det var med inspiration från London och Berlin som Stockholm hade börjat gräva ner spårtrafiken under jord. Till skillnad från när man bygger tunnelbana idag så byggdes spåret i relativt ytligt schakt under gatan. Det betyder att hela gatan ovanför var uppgrävd och Södermalm fick uppleva det här redan på 30-talet. I samband med att tunnelbanetåg 1950 ersatte spårvagnarna under Södermalm förlängdes perrongerna och stationerna Södra Bantorget och Ringvägen döptes om till Medborgarplatsen respektive Skanstull. Från Johanneshov kunde tunnelbanan ansluta till samma spår som Enskedebanan och sträckan via Hammarby till på Sut gjordes om till tunnelbana. Därifrån byggdes 5 nya stationer ovan jord i Sandsborg, Kyrkogården, Tallkrogen, Gubbängen och ut till nybyggda förorten Hökarängen. Knappt ett år senare hade man byggt ihop Johanneshov med Slakthuset och tunnelbanan kunde nu gå längs den tidigare spårvägen Örbybanan från Slakthuset ända ut till Stureby och gjordes om till tunnelbana. I oktober 1952 hade arbetet med den norra sträckningen blivit klar från Kungsgatan ut till Vällingby i västerort. 5 nya underjordiska stationer förstärkte känslan av att det var en storstad som började växa fram. Tågen utgick från centrala Kungsgatan, dagens station Hötorget, och gick under jord genom innerstan till Rådmansgatan, Odenplan, Sankt Eriksplan och Fridhemsplan. Därifrån gick tunnelbanan upp ovan jord och stationerna Torudsplan och Kristineberg på västra Kungsholmen förband tunnelbanan till Alvik. Den relativt nybyggda spårvägen Ängbybanan gick redan från Alvik till Islandstorget och gjordes nu om till tunnelbana. Vid Islandstorget gick tunnelbanan in i en kort tunnel och kom fram i de nybyggda förorterna Blackeberg, Råcksta och Vällingby. Schematiskt såg nu de 2 delarna av tunnelbanan ut så här och det skulle dröja ytterligare 5 år innan man lyckas bygga samman de 2 delarna. I november 1954 byggdes den södra linjen ut från Stureby till de nybyggda förorterna Bandhagen och Högdalen och i väst 2 år senare förlängdes även linjen till Johannelund och Hässelby gård. Under 50-talet revs stora delar av de så kallade Klara-kvarteren. På kanslisvenska brukar den här reformen kallas för Norrmalmsregleringen. Det innebar att gamla hus revs, man grävde ner tunnelbana och byggde upp nya kommersiella 50- och 60-talsfastigheter istället, exempelvis Hötorgsskraporna och Lenshuset. Fastigheterna som revs var nedgångna, men det här är ändå en stor sorg för många att så många vackra fastigheter revs, samtidigt som det också infrastrukturellt löste en stor knut i Stockholm. 1957 så kunde nämligen de 2 linjerna kopplas samman eftersom tunneln under Klara-kvarteren blev klar och stationerna i Gamla stan och T-centralen öppnade upp för trafik. Borgarrådet Yngve Larsson är mannen bakom stora delar av de här infrastrukturprojekten som omformade Stockholm och måste ses som både Norrmalmsregleringen och tunnelbanans fader. Han var borgarråd i 22 år och arbetade sedan vidare inom Stockholms stad innan han tog pension vid 89 års ålder. När linjen byggts samman bytte station Kungsgatan namn till Hötorget och stationscentralen bytte tidigt namn till T-centralen för att inte blandas samman med vanliga centralstationen. Det var faktiskt en omröstning om namnet på stationen där namnet Klara nästan fick lika många röster som T-centralen. På våren 1958 öppnade en östlig sträckning mot Hammarbyhöjden och på hösten ytterligare 3 stationer ned mot Bagarmossen. Samtidigt förlängs tunnelbanan från Hökarängen till nybyggda Farsta centrum. Flera stationer i söderort får också nya namn. Slakthuset döps om efter den nybyggda isstadion, den vi idag kallar för Hovet. Johanneshov bytte namn till Gullmarsplan, Hammarby döps om till Skärmarbrink och Kyrkogården bytte namn till Skogskyrkogården. I november förlängs även den västra sträckningen till dagens slutstation Hässelbystrand. 1 år senare förlängs Högdalen-linjen söderut mot Rågsved och ytterligare 1 år senare även upp till dagens slutstation Hagsätra.
1962 byter station Färjestadsvägen namn till Ängbyplan. 1964 öppnar en helt ny orange linje upp, den som idag är röd, från T-centralen till Fruängen och Örnsberg i söderort. Stationerna T-centralen, Gamla stan och Slussen får dubbla perronger och stationerna på Södermalm, Mariatorget, Zinkensdamm och Hornstull byggs under Hornsgatan och över bron till Liljeholmen och Midsommarkransen. Tunnelbanan tar sedan över befintliga spårvägsspår vid telefonplan ner till dagens slutstation Fruängen. Samtidigt öppnar även stationerna Aspudden och Örnsberg. Redan året därpå förlängs linjen med 4 stationer västerut från Örnsberg ner till Sätra och norrut öppnar även den hittills djupaste underjordiska stationen vid Östermalmstorg. 1967 förlängs linjen med 2 stationer söderut, först till Skärholmen och något senare även till Vårberg. Samma år förlängs Östermalmslinjen till Karlaplan och Gärdet ut till dagens slutstation Ropsten, som i och med det möjliggjorde byten till Lidingöbanan. 4 år senare, 1971, förlängs Grönlinjes Farstalinjen sista gång när dagens slutstation Farstastrand öppnar upp och i och med det blir det möjligt att byta här till pendeltågen. I oktober 1972 gör tunnelbanan för första gången entré utanför Stockholms kommun då stationerna Vårbygård och Masmo öppnar upp i Huddinge kommun och station Fittja i Botkyrka kommun. 1 år senare byggs en ny underjordisk gren norrut på Östermalm mot Stadion och Tekniska högskolan, vilket gör att tunnelbanan nu ansluter till Roslagsbanan. 2 år senare förlängs den även till universitetet och i söder öppnar ytterligare 3 stationer, nämligen Alby, Hallunda och dagens slutstation Norsborg. 1975 öppnar Blå linje upp, en ny tunnelbanelinje helt under jord. Den utgick från en nybyggd 3:e perrong under de tidigare 2 perrongerna vid T-centralen till Rådhuset, en ny perrong under den befintliga vid Fridhemsplan och vidare till Stadshagen. Linjen fortsatte med 3 stationer i Solna kommun, i Västra Skogen, Solna centrum och Näckrosen till de 4 nybyggda förorterna Hallonbergen, Rinkeby, Tensta och Hjulsta. 2 år senare öppnar ytterligare 3 stationer när linjen förlängs till Kista, Husby och Akalla. Mellan Hallonbergen och Kista byggdes också station Kymlinge. Den öppnade däremot aldrig upp eftersom den förort som var planerad här aldrig byggdes. Däremot kan man fortfarande se spökstationen Kymlinge när man åker förbi med tåget. Senare samma år öppnar även station Kungsträdgården och alla de 14 personerna som bor på Plasiaholmen fick äntligen en tunnelbana. Den så kallade Almstriden 1971 hade dock gjort att den östra uppgången fick öppna hela 6 år senare eftersom den fick flyttas 70 meter österut. De som protesterade ville se att almarna i Kungsträdgården fick vara kvar, vilket också blev fallet. 1978 förlängdes den sista delen av Orange linje då stationerna Bergshamra i Solna kommun och Danderyds sjukhus och Mörby centrum i Danderyds kommun öppnar. I början av 80-talet blir Orange linje slutligen röd. Både de norra grenarna av röd linje var tänkta att förlängas ut ännu längre, Ropsten till Lidingö och Mörby upp till Täby. Men idag 40 år senare ser röd linje fortfarande ut precis så här. 1985 får slutligen även Blå linje sin hittills sista utbyggnad då Södra Järvabanan byggs, alltså sträckningen från Västra Skogen till Rinkeby som går via Huvudsta och Vreten i Solna kommun och Sundbybergs centrum, Dubo och Rissne i Sundbybergs kommun. Förbindelsen mellan Hallonbergen och Rinkeby stängdes därefter ner, även om tunneln här emellan finns kvar. 1989 byter Isstadion namn för andra gången, nu till Globen som just byggts färdigt. Och 1994 förlängs slutligen gröna linjen söderut till Skarpnäck, vilken idag fortfarande är den senaste utbyggnaden. Till saken hör stationen i Bagarmossen faktiskt rivs och flyttas ner under jord för att sedan förlängas till Skarpnäck. Förutom ett namnbyte 2013 då Vreten på Blå linje byter namn till Solna strand så har vi här den karta vi känner igen idag. Omkring 2025 beräknas nästa utbyggnad så klar då 11 nya stationer ska öppna upp och 2 ska stängas. Men det är någonting jag tänkte prata mer om i nästa video. Tack för att ni tog er tid att titta. Jag hoppas att ni tycker det här var intressant. Om ni gillade videon får ni gärna klicka på gilla-knappen, dela på sociala medier eller prenumerera på min kanal.